Yes, Viktor Sköld, Linköping City, 0-4 i ryggen idag mot IFK Värnamo. Det känns förstås mentalt väldigt tungt. Hur känns det att ändå åka på en förlust när jag trots allt obesegrad på Linköping Arena? Nej, det känns ju tungt. Det är oerhört tungt. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Det såg lovande ut som sagt i första halvlek. Här hade ni tendenser i matchen. Vad är din analys av matchen totalt sett? Nej, men det får ett tidigt mål. Det blir en uppförsbacke för oss. Men jag tycker vi kommer till mycket, mycket nästanlägen. Där vi kan vara lite bättre så kan vi nog skapa en del chanser. Och kanske göra ett mål då. Men det blir tufft när de gör 1-0 målet. Då får vi jaga. Och så egentligen kontrar de sönder oss. Så det är tungt då. Om ni blickar framåt trots den här jobbiga förlusten, 2 åker nästa match, hur laddar ni om mentalt? Nej, det är ju alltså det enda lilla positiva, det är ju att det är match snart igen. Så då kan man glömma den här. Förhoppningsvis ganska snabbt så får man ju ladda om till nästa match som är redan om några dagar. Yes, nu har ni 2 förluster här. Vad känner du att du kan bidra med för att vända den, om man får säga så, negativa trenden då på 2 matcher? Nej, det är att bara egentligen gå in med mycket energi och försöka skapa lägen och göra någon palja kanske, så ska det nog fixa till sig. Då tackar vi så mycket, Viktor Sköld.